Den brittiske författaren Julian Barnes har precis kommit ut på svenska med Tidens larm som handlar om den framstående ryske kompositören Dmitry Shostakovich. Och Det här är den typen av bok som Julian Barnes är så fantastisk på att skriva. Det är ett mellanting mellan essä och biografi och det handlar också, eller kanske främst, om vad det vill säga att vara konstnär under Tryck. Att vara konstnär i en diktatur där man aldrig riktigt vet vad som gäller. Dmitrij Shostakovich född 19... 1906, död 1975 räknas ju som en av den moderna musikens främsta kompositörer. Och under sitt liv så fick han vara med om att bli kallad landets främste kompositör av det kommunistiska partiet, men av samma parti några år senare förklarad persona non grata. Men mot alla odds så lyckades han hålla sig kvar och också fortsätta komponera. Men vad kostade det honom egentligen? Vad fick han försöka? Vilka offer fick han göra på vägen och vad gjorde det med honom som människa? Det är det Julian Barnes beskriver i den här romanen och han gör det på ett alldeles ypperligt sätt. I en väldigt dramatisk scen i boken så ligger Dimitri Shostakovich framför hissen i sitt hyreshus och bara väntar på att säkerhetspolisen ska komma och ta honom med det här är bara en av många, många scener i den här boken som får en att fundera över just konstnärskapets villkor och konstnärskapets pris också för den som vill vara ärlig mot sig själv och mot det man försöker göra i sin konst. Det är de frågor som Julian Barnes ställer i den här boken om Dmitri Shostakovich och den är lysande berättad. Det är en Julian Barnes i toppform. Jag tänkte läsa en liten bit. När vi kommer in i handlingen så är han är professor vid konservatoriet och eh, där måste man, när man har antagningsprov i konservatoriet, så måste man också fråga eleverna eh, en massa politiska frågor för att se att de är politiskt rätt tänkande. Och nu har Sjostakovitj fått bassning av sina kollegor därför att han är alldeles för passiv under de här frågestunderna. Han förstår inte riktigt vitsen och han tycker inte om att sitta och fråga den typen av frågor därför att han i hemlighet är väldigt skeptisk till makten. När nästa elev kom in och huvudexaminatorn nickade mot sin assisterande kollega ställde han den enklaste fråga han kunde komma på. Säg mig, vem tillhör konsten? Eleven såg förvirrad ut. Han försökte hjälpa henne lite på traven. Ja, men Vad var det Lenin sa? Men hon var för panikslagen för att kunna uppfatta ledtråden. och Trots alla hans vridningar på huvudet och rullningar med ögonen upp mot banderollen lyckades hon inte komma på något svar. Enligt hans bedömning hade hon klarat sig bra och när han emellanåt såg henne i konservatoriets korridorer eller trappor så försökte han ge henne ett uppmuntrande leende. Men kanske trodde hon, med tanke på att hon inte ens hade uppfattat hans allra tydligaste vink vinkar, att hans leenden liksom hans underliga ögonrullningar och huvudvridningar i själva verket var ansiktsryckningar som den framstående kompositören inte förmådde kontrollera. Men varje gång han passerade henne, så gengöd frågan inne i hans huvud. Säg mig, vem tillhör konsten?